Hej, hjärtligt välkomna till Milton Sveriges första Milton Phenomenal. Och vad är då Milton Phenomenal? Jo, det är en serie events där vi kommer debattera, vi kommer presentera, vi kommer visionera kring en massa olika spännande topics. Det kan vara allt möjligt. Och jag som har fått den stora äran och introducera er till den här Milton Phenomenal heter Mattias Andersson. Och vad gör jag då dagligdags? Jo, jag jobbar på Milton och för lite drygt 3 år sedan så var jag med och grundade den enheten inom Milton som jobbar med CRM och marketing technology. Men vi är ju inte här för att lyssna på mig, för vi har ju värsta grymma line-upen idag. Det gäller ju att gå ut hårt i det första eventet. Först ut så kommer vi ha Maria Wetterstrand, för detta språkare på Miljöpartiet och numera chef för Milton i Bryssel. Vi kommer också till ha Matilda Ekeblad som är ordförande för MUF. Och vi kommer även ha Karl-Oskar Brännström som är vd för IT-bolaget Aigine. Men nu över till Maria, Matilda och Karl-Oskar som ska prata om ur ett samhällsperspektiv. Vad var det egentligen som hände under corona? Och det kommer bli sjukt intressant, för det är 3 olika individer med helt olika perspektiv. Tack Mattias för den introduktionen. Vi kommer ju som sagt här då prata om vart vi står idag i världen och vad som har ändrats under det här senaste året. Och då tänker jag att det bästa är väl helt enkelt att vi kastar oss in i det på en gång och låter var och en ge sina reflektioner utifrån sin position i verkligheten helt enkelt. Så vad säger Karl-Oskar, skulle du vilja inleda här med vad har varit dina spaningar under det här året? Vad som har förändrats, vad som har skett runt omkring i världen som kan få påverkan här för framtiden? Det finns ju en massa olika trender som går åt olika håll. Men vi som jobbar med dataskydd eller personlig integritet såg ju ganska tidigt en väldigt tydlig trend kring att personlig integritet och individuell frihet helt plötsligt blev en del av den västerländska eller den demokratiska självbilden. När pandemin tog fart så hade vi problem med kontaktspårning, vi hade problem med smittspårning och det blev en generell medvetenhet kring hur fungerande rättsstater, demokratier faktiskt respekterar personlig integritet. Och den metatrenden har ju hållit i sig i och med att vi har blivit betydligt mycket mer digitaliserade. Det pratas mer om de här frågorna, medvetenhet om vem är det egentligen som håller koll på oss, hur mycket snokas det och så vidare. Så det skulle jag säga är en ganska tydlig megatrend från vårt perspektiv och som vi tror, eller jag tror i alla fall, kommer hålla i sig. Att det här är viktiga frågor som hela tiden blir viktigare. För integritet och frihet hör ihop. Du kan inte vara fri utan att din integritet respekteras. Är det här, skulle du säga, en trend som bygger på en trend som redan fanns men som har liksom accelererat, eller är det mera någonting som har helt vänt håll? Jag tror att de bygger på varandra. Dels så har vi ju från lagstiftarens sida, det finns väl inte någon som inte hört talas om GDPR nu, att vi har sett från EU-perspektiv att man då upprätthåller de här mänskliga rättigheterna som personlig integritet är. Men sen är det ju också den ökade användningen av sociala medier, skandalerna i valrörelsen i USA och så vidare, där medvetenheten har kommit hela tiden. Men jag tycker vi har sett en tydlig acceleration
i just den medvetenheten, men också distinktionen från Kinas hantering utav smittspridning och hur vi hanterat det både i västerlandet men framförallt i Sverige. Där just frihet och den individuella friheten har varit så mycket i centrum. Och som jag nämnde så är den ju kopplad till integritet. Det är många man är ute och pratar som säger att ja, men för kineserna är det ju inget svårt. Det är ju bara att spåra per mobiltelefoner och så spikar man in folk i sina lägenheter. Så det är bra med det. Och så kan vi ju inte göra här. Eftersom vi är en fungerande rättsstat, vi är en fungerande demokrati. Så att jag skulle säga att det är någonting som har funnits men som absolut har accelererats. Med då både pandemin men också den acceleration av digitalisering som pandemin har gett. Matilda, vad är dina tankar då? Jag vet inte, du representerar ju ändå en betydligt yngre generation än mig och Karl-Oskar här. Och du har säkerligen perspektiv utifrån det men också från ditt politiska engagemang. Hur ser du på det som har hänt under det senaste året? Men det svåra har väl varit, som om man ska generalisera gruppen unga, är ju att dödsfallen har ju inte varit så höga bland unga. Sjukdomsfallen har heller inte varit lika höga. Och om man har blivit sjuk så har man inte blivit lika sjuk. Man har ju istället, vad ska man säga, straffats på andra sätt. Att man har fått gå i skolan digitalt, man har inte fått en utbildning som man har blivit lovad, det är studenter som har ställts in, det är födelsedagsfiranden, allt sånt som man tog för givet förut, att man istället valde bort det, att man kanske valde att inte gå på en födelsedagsfest en lördag för att Netflix lockade mer, men att nu så när man inte har kunnat välja så tror jag att det har gjort någonting med ja, men min generation och vad man kommer vilja göra sen. Vi vet ju redan innan att min generation egentligen är ganska tråkig. Man dricker inte alkohol, man festar inte i den utsträckningen. Man har blivit lugnare på många olika sätt. Och jag tror ju att pandemin kommer bli en vändning. Att liksom generation tråkig finns inte längre utan man kommer vilja ha sin frihet tillbaka. Och i den friheten tror jag det ingår att liksom slå sig fri på ett annat sätt och inte bara slå sig fri mot att, ja, men från sina föräldrar kanske att flytta hemifrån utan kanske slå sig fri mot ja, men folkhälsan, mot staten, att man snarare vill att staten ska ja, men hålla tassarna borta och att nu vill man ut och resa, man har ingen flygskam för man vill bara ut i världen, man tycker att det är alkoholmonopol att man ska få vara ute på krogen. Jag tror att man kommer börja ifrågasätta mer så här, varför ska inte man få köpa med sig ett glad vin från Foodora eller varför ska krogen stänga klockan 1 när de får stänga klockan 3 någon annanstans? Så jag tror att generation tråkig kommer liksom att försvinna och bytas ut för att man vill ha ja, men fria rättigheter men också sitt liv tillbaka. Man kan ju tänka sig att det skulle kunna vara också en liten annan effekt, nämligen att man vänjer sig vid den här typen av liv också. Och att man vänjer sig vid att staten kan införa restriktioner för var man får vara och var man inte får vara. Så jag kan föreställa mig att det kanske kan gå lite grann i båda riktningarna och att det kan bli mer polariserat också kanske då mellan den ena och den andra gruppen. Jag vet inte, hur ser du på det? Jo men verkligen, och jag tror att det kommer vara ganska generations, att man kan se verkligen generation för generation. Om jag ska se mina föräldrar till exempel och deras vänner, de tror jag kommer tycka det är skönt att kanske kunna jobba hemifrån lite ibland, att man inte kanske känner pressen hela tiden, medan jag tror att de yngre kommer ha så mycket de känner att de tar igen. För det är ju ändå stora livshändelser. Man kan ju tycka nu att studenten var ju inte så himla rolig. Men hypen innan den, om man missar den, man vill ju inte vara utan det. Så ja, det är de ja, spaningarna i alla fall som jag tror kommer ske. Och att man ser det också i politiken och vart ja, det går. När jag tittar på politiken på EU-nivå, jag jobbar som konsult i Bryssel nu och tittar framförallt på hållbarhetsfrågor och miljö och klimat och så vidare. Där kan jag ju se att det finns liksom en väldigt stark tendens som har förstärkts under pandemin att politiken ska nu ta ett litet grepp om företagen att se till att de tar ett större ansvar för miljö- och hållbarhetsfrågor. Både ur liksom ett europeiskt perspektiv men också ända ut liksom i leverantörsleden ner till länder där produktionen sker ofta. Och att företagen då ska liksom skärpa sitt ansvar för vad som pågår. Och det här
huruvida det har att göra med pandemin. Jag skulle vilja säga att några saker har åtminstone att göra med pandemin. Till exempel en sån sak som att man börjar diskutera hur beroende Europa är av importerade varor från andra länder. Och också förstås, då börjar man ju fundera över den här krisen, ja, klimatkrisen då, hur är det med den egentligen? Där är vi också beroende av varandra internationellt, inte bara av att vi alla utsläpp som orsakas drabbar liksom hela världen på en gång, utan också när det gäller att vi köper en massa varor som faktiskt orsakar de utsläppen i andra länder och så vidare. Och hur kan vi ta ett större ansvar för vår påverkan där, men också hur kan vi styra liksom, så att våra företag tvingas ta ett större ansvar för vad som händer där. Jag skulle vilja påstå att den trenden har liksom förstärkt och blivit mycket mer accepterat, att man börjar diskutera det här med att vi ska lägga oss i lite mera från politiskt håll, liksom vad som företagen gör. Och politiken har ju på något sätt fått en ganska stark roll här under pandemin, att försöka styra upp och förhindra smitta och så vidare. Och det där kan ju smitta in på många andra områden om man använder ett pandemibegrepp här. Och det är en ganska intressant utveckling som jag kan tycka både positiv och negativ. Men det är klart att den är positiv med den bemärkelsen att om man tar ett större ansvar för miljö- och hållbarhetsfrågor. Men det kan ju också vara så att den leder till lite mer nationalism och att man börjar tänka liksom stänga murarna runt Europa och vi ska klara oss själva och vi ska inte vara beroende av omvärlden, vilket ju kan leda till att man också då försämrar relationerna med andra länder, och det kan i sin tur få negativa konsekvenser för säkerheten i världen och så vidare. Så att de här tendenserna man ser nu, det tycker jag, det är svårt att bedöma nu, men de kan ju komma att få ganska stora konsekvenser både nationellt och internationellt, tror jag. Du pratade förut, Carl-Oskar, om det här med inskränkningar av den personliga friheten och liksom hur stater tar sig makten att stänga in medborgare och inte låta dem gå ut. Jag bor ju i Belgien, då i Bryssel. Här har jag haft utegångsförbud. Det är ju någonting som, om någon hade försökt pådybla mig den när jag var 17, det hade jag ju, jag vet inte, jag hade väl varit ute varenda kväll bara för att protestera, tänker jag. Hur ser du på den saken? Nej men så är det, och det är därför jag tror det är en del av en trend. För det första har man sett att statsmakten faktiskt har den möjligheten. Jag har själv erfarenhet ner från Frankrike eftersom jag har kopplingar dit. Och där har man ju också haft utegångsförbud och stängda restauranger i världens främsta matland, vilket givetvis har haft stor påverkan på det sociala livet. Och det man ser som en trend där, det är ganska mycket knyta nävar i fickan och mycket ifrågasättande av hur rimligt är det här. Och jag tror att vi efter pandemin så kommer det vara många diskussioner vad var rätt och vad som var fel. Men i stunden så fattas ju de som beslut som fattas. Men det är precis som du säger, Maria, att det har ju visat sig att den förmågan har funnits även hos i demokratiska länder. Men det har ju lett till en ganska animerad debatt i de länderna där det har skett kring lämpligheten och kring just frihetsaspekten. I Sverige har vi haft frågor om mötesfrihet och liknande som är på något sätt ganska grundläggande rättigheter för oss. Så att jag tror att det är en diskussion som kommer fortsätta för att se hur, och jag menar, nu får vi hoppas att det här inte händer igen, men det sätter ju lite grann fingret på vad det finns för förmågor, vad det finns för beredskap till exempel, och precis som du nämner också, hur ska man se på underleverantörskedjor, vilken utsträckning ska man vara självförsörjande? Och sen en annan sak jag kommer att tänka på, när du nämnde ansvar som företagare, så det är en annan aspekt av pandemin. Där vi kanske inom som du pratar om, miljö- och klimatområdet nu, så ser man en möjlighet att flytta fram positionerna. Men medan man från ett arbetsmiljöperspektiv har vi hamnat i en ganska udda situation. Där vi under väldigt många år har ökat ansvaret på arbetstagarna. Där arbetstagarna i stor utsträckning har tagit det ansvaret. Man har fungerande rutiner för det systematiska arbetsmiljöarbetet. Man har rehabiliteringsutredning. Man håller koll på sin personal och deras välbefinnande. Som egentligen i stor del liksom omöjliggörs i den situation som har varit. Det har varit otroligt svårt att få kontakt. Det har varit otroligt svårt att kontrollera personalens arbetsmiljö. Det är inte alla som kan slå upp ett hemmakontor med korrekt belysning, höj- och sänkbar skrivbord och sånt där som vi har liksom blivit van med för att vi ska få en fungerande ergonomi. Så att på vissa områden så tror jag att vi fortfarande har utmaningar, särskilt som trenden med hemarbete, och många förväntar sig, jag tror som du nämnde, Matilda, många är den äldre generationen. Jag menar, vi har själva blivit med coronakatt och ser ju fram emot att kunna vara hemma mer och sådär.
Men då har vi ju ett pågående utmaning med hur man som företagare ska kunna ha ett fungerande ansvar gentemot sin personal. Både psykosocialt, när vi faktiskt blir ganska mer avskärmade, men också ergonomiskt i den fysiska arbetsmiljön. Så att det kommer nya utmaningar med just också företagarnas ansvar, möjligheter till ansvarstagande när vi inte befinner oss fysiskt på samma plats. Ja, det är verkligen helt sant, Matilda. Det här med den psykosociala miljön också med den yngre generationen, tror du att det kommer också kunna få långsiktiga konsekvenser? För det har vi också drabbats många som inte har kunnat gå i skolan till exempel. Men det tror jag verkligen, att något som vi diskuterar väldigt mycket och som jag tycker kanske man har diskuterat för lite, det är väl så här, vilka långtgående konsekvenser det fått. Även om vi har klarat pandemin så är ju det är väldigt mycket kvar att göra. Jag tänker alla de som har hoppat av gymnasiet eller de som inte klarar sin universitetsutbildning. Jobben har försvunnit, vad gör det med människor? Men också de på gymnasiet som där man kanske skolan är sin fristad, att man har istället för att fått sitta hemma. Det gör ju väldigt något med människor och jag tror att det här kommer få väldigt långtgående konsekvenser framåt när det kommer till psykisk ohälsa. Det är kopplat till jobb, det är kopplat till samhällsekonomi och helt plötsligt påverkar det hela samhället för det är så pass många individer. Såklart det är ett stort ansvar och en tyngd på individer ju. De det är såklart allra värst för, men det är klart, det kommer ju också ha en påverkan på samhället. Och det har vi inte sett än och jag tycker inte att vi har riktigt tagit tag i det heller. För att det är väldigt enkelt att stänga ner ett samhälle för att här och nu löser det saker. Men vad händer på längre sikt? Just den frågan om vad som händer på längre sikt är ju superintressant. För att man kan ju, som vuxen, jag är 47 år, om det här händer ett år i mitt liv, då kan man ju se det som ett undantagstillfälle. Okej, vi fick en pandemi, vi behövde agera och det gjorde vi och det kan vi leva med under ett år liksom med de här restriktionerna och så vidare. Men om vi skulle få en sån här pandemi, låt oss säga lite då och då, och att man då skulle ta till den här typen av åtgärder varje gång, hur långsiktigt hållbart är det då i så fall, både liksom ur psykosocialt perspektiv och arbetsmiljöperspektiv, men också för ekonomin naturligtvis, hur det kan påverka långsiktigt och så vidare. Så där kan man ju verkligen fundera över, finns det några andra sätt man kan hantera sådana här saker framöver och hur ska vi hantera konsekvenserna av den här pandemin på lite längre sikt när det gäller just de effekter som den har haft då på kanske arbetsmiljö och för folks förväntningar på att kunna fortsätta jobba hemma, men också hur arbetsmarknaden fungerar för de unga. Och för vissa har det kanske varit jättebra att ha skola på distans. Det finns ju de som förstås har det väldigt dåligt i skolmiljön också och som kanske har uppskattat att få lugn och ro, sitta hemma och studera, medan för andra så har det fungerat avsevärt sämre. Så att där kanske man kan i framtiden hitta en kombination som kan tillfredsställa båda de grupperna på ett sätt som blir positivt. Men det kräver ju i så fall att man faktiskt tar lite ansvar och engagerar sig i att hitta lösningar på de utmaningar som är kopplade till det här. Ja, men det har varit en jätteintressant diskussion här tycker jag, med väldigt många bra perspektiv. Och mitt perspektiv då från den Brysselhorisonten och politiken är väl också att i vissa avseenden av politiken lyckats, kan man väl säga, att ta tag i situationen och vara tydliga. Men på andra områden så har det ju visat sig att EU-samarbetet till exempel, det har ju sina brister i med gränskontrollerna som har uppförts mellan länderna, som ju varit en av grundpelarna i EU, att man ska kunna resa fritt. Det har ju helt havererat under pandemin och man har inte kunnat vara supersnabb när det gäller en hel del andra åtgärder som skulle kunna ha bidragit till att hjälpa i den här situationen. Men på andra, nu börjar man ändå styra upp lite med återhämtningspaket och man kommer att införa någon form av vaccinpass och såna här saker som kanske då kan återupprätta en del av det som man förlorade här under året. Så det blir väl en spännande framtid att se och också se vad av det här som får långsiktiga konsekvenser och den diskussion som kommer att fortsätta kring hur vi kan ta tag i de utmaningar som har uppstått här. Tack så jättemycket att ni var med och ja, jag lämnar tillbaka till Mattias helt enkelt. Wow, vad intressant. Riktigt bra. Men nu över till vår studio där Viktor Haldén, Hermesson från Milton, väntar tillsammans med Romina Pomotari som är ordförande i Liberalernas ungdomsförbund. Och där ska de prata kring beteendeförändringar i den yngre målgruppen.
Tack Mattias. Välkomna till ett samtal lett av mig, Hermes Holm, som är kreativ chef på Milton. Jag sitter här med Romina Pourmokhtari, du är ordförande för Liberala ungdomsförbundet. Och Viktor Halldén, AD och expert på e-handel. Vi kommer idag att prata om lite insikter gällande covid. Och det kan ju kanske kännas lite hemskt att använda liksom en pandemi som någon slags insiktslåda. Men samtidigt så påverkar det oss jättemycket och det påverkar vår vardag. Jag själv är någon slags stereotyp som har köpt hund och landställe och Volvo och hela faderullan. Så det har absolut påverkat min vardag. Jag ser jättemycket hos våra kunder att det kommer många förändringsfaktorer som omkullkastar mycket gammalt tänkande. Och tesen är väl lite grann att det är superviktigt att börja tvivla på sig själv men samtidigt ha koll på det slutgiltiga målet och vad man vill uppnå. Och för att fida in lite grann i vad det är som gör att vi ska tvivla på oss själva så är ni här för att diskutera. Du representerar ungdomsperspektivet lite grann, för det tror jag är många nyfikna på. Och Viktor... jag representerar det äldre perspektivet. Nej, nej, ja. Ja, ja, ja. Men också den stora liksom, rosa elefanten i nästan de flesta mötena, digitalisering och hur det förändrar allt vi gör. Jag börjar med dig. Hur ser du i stort på vad som har förändrats under covid? Ur ett politiskt perspektiv för att börja där så tycker jag ändå att det var mycket prat i början om hur när det blir en kris så vänder sig alla länder inåt. Och att det var ju någon incident där i EU med några munskydd som skulle levereras men där man stoppade planet för man ville ha munskydden själva och sådär. Att liksom länder, stater blev lite mer egoistiska. Och jag tänker nog att det är det främsta jag tar med mig, att det faktiskt inte är så. Även om det fanns lite små incidenter av att man försökte hjälpa sig själv innan man hjälper andra, så var ändå den största lärdomen i det här läget att alla länder ändå fattade att man behöver nog samarbeta för att ta sig ur det här. Man behöver skicka forskare fram och tillbaka och för att hitta ett vaccin. Man behöver dela med sig av de framsteg man har gjort i att hitta vaccin. Man behöver samarbeta inom EU för att kunna förhandla till sig större vaccindoser. Och att till och med de länder som har stater som inte håller med om kanske Kina, västvärlden, att till och med där så behövde man ha dialog om hur man skulle hantera viruset, vilka underlag man hade på vad det var för virus och allt det där. Så att jag skulle ändå säga att det här läget har varit ett bevis på hur man behöver samarbeta för att uppnå resultat och hur man behöver gemensamma krafter för att ta sig ur svåra situationer. Så det tar jag verkligen främst med mig politiskt. Vad coolt. Det låter lite som en ökad insikt om vår så här mellanmänskliga situation, solidaritet. Är det någonting du tror kommer komma mer från unga personer? Att säga, nej, men vi har fått en större insikt om kanske svårigheter eller att vi måste hjälpas åt och att man vill se liksom större samhällspåverkan från företag eller att någon slags agens när det gäller solidaritet. Och liksom. Ja, men det tror jag absolut. Jag tror att min generation är väldigt medvetna konsumenter av allt möjligt. Mycket på grund av digitalisering och liksom all information det öppnar upp för. Att man är själv medveten om man vill att allt man konsumerar och lägger pengar på ska vara liksom etiskt hållbart och det var man ju inne på redan innan coronakrisen kanske, men exempelvis med vacciner så var det ju stora upprop om att man måste se till att länder som inte har kunnat förhandla till sig vaccin ska få tillgång till det och sådär. Och det är ju också en insikt i att viruset försvinner ju inte förrän alla slipper det. Och vi lever i en globaliserad värld där man reser och träffas så att alla gynnas av att alla klarar av det. Så lite mer gemenskap och globalisering tycker jag snarare är effekten av det här än det motsatta. Coolt. Mm. Det låter ju väldigt lovande. Ja. Viktor, där vi konsumerar och där vi lägger våra pengar, digitalisering. Ja, alltså vad ska man... Det är ju liksom ingen hemlighet att pandemin har accelererat digitaliseringen enormt. Och det har vi ju alla bara fått lära oss och egentligen tugga i oss. Det har inte funnits så mycket andra alternativ. Och ser man till
e-handeln främst, så är det en bransch som har klarat sig extremt bra om man jämför med klassisk retail till exempel. Men med det sagt så är det inte alla som gör det. Precis som Romina är inne på så handlar man mycket från varumärken man tror på som har ett tydligt varför. Det finns en rad exempel och framförallt så tror jag att den insikten, om man inte hade det innan pandemin, så gäller det att grabba tag i den nu och hitta sitt varför och hjälpa kunderna göra hållbara val, etiska val så långt det bara går. Och det där är superintressant och jag tror att det kommer vara avgörande för många. Sen finns det ju även aktörer som har varit väldigt bra rustade, som har liksom en hel kundresa med onboarding, offboarding och allt däremellan som klarar sig jättebra för att de har redan en bra grund av konsumenter och en bra kommunikation med sina konsumenter. De som inte har haft det har behövt ställa om väldigt fort eller kanske inte hakat på framgångståget lika mycket. Mm. Så om jag summerar lite mina tankar när jag hörde prata, att solidaritet och liksom någon slags social hållbarhetstanke är superviktig. Samtidigt ser man massa disruptiva digitala fenomen som också förenklar för människor och kunder. Mm. Om jag tvingar er till ett val, alltså, vad tror ni kommer vara, om man ska förändra det man gör själv, vilken riktning tror ni är vettigast att gå? Att så här, ska du mera hållbarhet, social hållbarhet och försöka visa ett purpose eller fokus på att förenkla om man måste välja? Tror ni att folk är ute efter enklare tjänster, smidigare tjänster, eller vill man ha liksom någon slags long tail av så här, men här kan du bygga hållbarhet och du kan vara med och bidra till ett positivt samhälle? Superintressant fråga. Ska jag börja eller vill du köra? Kör du först så. Ja, men jag, på något sätt så tror jag också att hela purpose-delen i det hela kan ha en risk att bli lite uttjatat. Vi ser väldigt många exempel där företag försöker hitta liksom sitt hjärta och sin kommunikativa kärna, men som inte tänker det hela vägen igenom och landar snett ganska fort. Och då är det en väldigt, väldigt hal backe att åka ut för. Så att jag tror att det är någonstans mitt emellan. Sen så har vi ju liksom mycket verktyg som hjälper alla aktörer idag. Framförallt digitala. Och sen har vi 5G som kommer och just nu exploderar i rasande takt, som kommer möjliggöra ännu mer avancerade digitala verktyg. Och det ska bli jätteintressant att få vara med på den resan och lära sig där. Så att jag, det var inget klart svar. Ett väldigt ambivalent svar. Men det får du leva med. Men jag tror att så här, purpose kan bli uttjatat, får nog vara min take. Digitaliseringen har mer att lova. Det har den. På kort sikt kanske i alla fall. Ja, men jag delar väl, alltså det blir ju väldigt tydligt när det är krystat eller när det är att man försöker måla över lite så här är våra hållbara produkter eller vi, och sen så, men det roliga med nätet är ju att det finns ju så mycket information och det finns så många som har jättemycket tid över och sitter och gräver på det där, så att om det kommer fram att man så om en låtsas vara etisk men sen har produkter som produceras i liksom arbetsläger i Kina, ja men då är det väldigt kört. Och också liksom, ja men jag tror verkligen att det handlar om att på djupet bygga upp ett syfte för produkter man försöker sälja till folk. Att så, också nu med corona så har man ju inte kunnat träffas och då har man blivit ännu mer, förlitar sig ännu mer på, ja men influencers och marknadsföring på nätet och vilka man har förtroende för. Vilket ju då ofta är enskilda personer, eller att man verkligen får förtroende från när man har enskilda personer man bygger upp relationer till under år och följer varenda del av deras liv och då också är väldigt mycket mer benägen att ta till sig när de berättar den här produkten är så himla bra och så himla etisk och allt vad det är. Så att det är ju ett nytt sätt att tänka. Och min uppfattning är verkligen att det, även om det ska vara enkelt, så det mesta håller ju den basala enkla nivån i att det ska gå och klicka hem och få det levererat. Så att så länge man är där så tror jag att det viktiga är syfte. Och att man genuint förstår att ja, men här är det några som vill åstadkomma det här.
Det är väldigt mycket det som dominerar, tror jag. Jätteintressant. Ja, det låter lite som att så här, idag finns det, folk har aldrig haft så mycket möjlighet att vara entreprenörer och utveckla företag och testa saker. Och när vi har så många människor som gör så himla mycket så kanske det lägger tyngden lite också på just den här målbilden. Mm. Att så här, man måste verkligen tro på vad man gör och våga gå i den extremen för att hitta sin, sin målgrupp. Ja, och vara väldigt noggrann. Mm. Väldigt noggrann. Kräsna konsumenter. Ja, och det, nej, man kan inte göra allt, men jag menar idag vissa företag som kanske, om man tar från mitt perspektiv, digitala, då är företag ganska unga och försöker fortfarande hitta sin plats. Och växer man lite fort ur sin kostym så är det väldigt lätt att bara en sak som employer branding kan höja eller sänka en mot, liksom, med influencers och alltihop. Det har vi sett en ganska extrema exempel på. Och det är skitintressant, för att börjar man växa ur kostymen utan att ha koll på sömmarna, ja, men då är det lite hårt. Då går det fort. Då går det fort. Vi har inte så himla mycket tid kvar, men jag tänker, jag delade med mig lite grann av min erfarenhet under covid. Skulle ni vilja bara berätta för mig någonting som ni känner har förändrats för er under den här tiden, som ni ändå tror kan vara lite ett så här frö till en makrotrend eller som ni ser runt omkring? Ja, men jag har ju också lite klassiker, att jag har bakat mycket bröd, mina växter mår jättebra, de har aldrig, alltså folk kommer in hos mig och bara, men gud, vad har hänt här, som en djungel. Så att de klassiska grejerna är det ju, men det främsta, om man ska ta en lite mer allvarlig grepp på det, så är det ju att jag har fått otroligt mycket mer tid på mina händer, och det är inte på bekostnad av hur mycket jag arbetar. Dels liksom att färdas fram och tillbaka till jobbet, men också bara hur effektivt det är att sitta hemma vid köksbordet, gå en meter och så har du din kaffemaskin där istället, och du behöver inte stå och småprata med någon vid kaffemaskinen. Bara där sparar man ju liksom typ 30 minuter effektiv arbetstid. Så att jag har liksom fått väldigt mycket mer gjort på mindre tid, och den tiden har jag då själv kunnat ha makt över mer. Liksom. När vill jag jobba, när vill jag inte jobba? Ska jag gå och handla nu eller sen? Vill jag laga mat nu och jobba lite mer senare, då gör jag det. Vill jag gå ut och lägga mig i solen i 20 minuter, då gör jag det. Otroligt mycket frihet. Och jag som liberal politiker kan ju verkligen uppskatta det, men jag tror också att min generation gör det. Och där menar jag inte nödvändigtvis att bara mer frihet, utan snarare mer krav på arbetsgivare. På att liksom man ska kunna anpassa och ha lite bättre work-life balance. Liksom. Så att det är väl en potential som jag verkligen tror är på gång. Och där är jag är rätt säker på att det blir väldigt svårt för arbetsgivare att få tillbaka anställda till att säga, nej, men du ska sitta här 8 timmar en vardag, för att det är det bästa sättet. Det blir väldigt svårt att förklara det. Så här, varför ska man göra det? Så att det blir nog fler som kör på 2 dagar i veckan hemifrån eller liknande upplägg. Och det tror jag min generation kommer, ja, men typ kräva av sina arbetsgivare faktiskt. De unga kräver ansvar under frihet. Ja, och de unga prioriterar mer de delarna än att så, jag vill ha hög lön eller jag vill ha så här mycket semestertid. Nej, men det är kanske viktigare att man får med sig hunden på kontoret och att man får gå hem tidigare eller att man får jobba hemifrån eller hur det nu är. Så att det är ju lite det självförverkligande liksom, delen. Alltså, min generation är ju väldigt, väldigt trygg och väldigt bortskämd. Och det kommer ju fram i hur man ser på sitt yrke och hur man konsumerar och allt möjligt. Liksom. Coolt. Viktor? Ja, men, har någonting hänt i ditt liv? Massor har hänt i mitt liv, framförallt precis nyss när jag fick en liksom, här fördom som bekräftades att i politiska korridorer så tar en kaffeautomatsräd, den tar 30 minuter. Jättekul, där står man och liksom pratar om sin agenda. Och så. Den kan vi prata mer om sen. Ja, men jag vet för min del, jo, alltså man har väl hållit sig hemma som alla andra. Och så att personligen vet jag inte om det. Jag ser fram emot att komma tillbaka till kontoret. Jag kommer fortfarande vilja ha en viss flexibilitet såklart. Speciellt som småbarnsförälder. Dock är det skönt att komma ut emellanåt och ta sådana här samtal. Vi kan ju ta ett teamsmöte och prata om det. Ja, det kan vi göra, lite psykologiprat. men jag tror väl att digitaliseringen kommer bara fortsätta öka. Och det ska bli jättekul, oavsett om det blir syftesdrivet eller i någon slags holistisk kundresa som ska till och göra det lätt och smidigt. Så
Jag tycker bara allt ska bli jäkligt intressant att se vart det landar. För det har, jag har inga svar på det, men jag hjälper gärna till att grotta fram lite lösningar till problem. Jättebra. Tack för er tid. Det var jättekul att prata med er. Tack Hermes. Tack själv. Och tack för att ni lyssnade. Stort tack för en väldigt spännande debatt. Men framförallt stort tack till alla ni som har varit med oss och lyssnat på det här. Och som jag sa tidigare, detta är det första eventet i serien. Och redan direkt efter semestrarna så får ni börja hålla lite utkik, för det kommer mera.